Hej vloggen, mycket spännande. Jag befinner mig i USA på världens orfandrag kongress. För en timme sedan har jag presenterat SI053. Hade några möten under dagen, kommer att träffa mer folk idag och imorgon. Och vad är bra med sådana event? Att här på ett ställe kan man möta olika potentiella och nuvarande samarbetspartner. Man kan möta CRO, läkemedelsbolag, tillverkare och investerare. Hittills var det ett mycket produktivt dag idag. Vi får se hur det blir imorgon. Tack så mycket att ni följer mig och för förtroende. Syns senare. Hej då!